Det som är så fantastiskt spännande med det här samarbetet är faktumet att vi använder två bolags expertkunskap inom olika områden. Vi kombinerar det här och på något sätt så blir 1 + 1 = 3 för kunden. Vi gör det här samarbetet för att kombinera vår expertis inom inomhusklimat med Fagerhults expertis inom belysning. Jag heter Caroline Jakobsson. Jag arbetar på Swegon som produktchef. Jag heter Daniel Unosson. Jag arbetar på Fagerhult och ansvarar för ljusstyrning och uppkopplade lösningar.